Så, det finns en person inne i Pandahuset som både ni och jag misstänker extra mycket som kan vara den riktiga spelmästaren. Lita inte på kapten Emil! Men innan vi tar reda på det, mina vänner, så vill jag pranka alla i Pandahuset. Det är nämligen så att jag kommer säga till alla i Pandahuset att jag behöver ta en bild till en thumbnail till mina videos. De kommer ha ögonbindel på sig, men det de inte vet är att jag kommer pranka dem ganska hårt. Med hjälp av den här rackaren, och ni ska se vad det är. Det är en vattenpistol. Perfekt. Ja, då kan du ta och gapa. Nej. Jag vet inte. Okej, ska vi ta Emil? Cornelia. Ja. Cornelia. Ja. Ska vi ta Cornelia? Ropa det för henne. Ja. Om du står typ här, så ska du höra det som att du är tillfångatagen. Sådär. Ja. Så du ska inte se någonting. Nej. Så. Och så gapar du så mycket. Vi ska se. Ja, precis. Jag ska bara ta fram. Okej, okay, då kör vi. Ja. Yes, på tre. Ja. Ett, två, tre. Stopp! Förlåt. Nej, men vänta, nu har vi prankat dig och prankat Cornelia. Ska vi ta nu Emil eller Johan? Den ska vi ta. Ska vi ta Emil? Ja. Emil! Oh, look at that boy! Och så, tar vi 3, 2, 1. När ska vi ta kortet då? Det blir ingen kort! Fader, vi har faktiskt en person kvar på den här huset att pranka. Och det är faktiskt Johan. Ska vi dra upp han också eller? Ja, ja. Lätt. Johan, kommer du? Oh. Yes. Okej. Så, då är det så här. Yes, du kan stå så där. Jag ska bara hämta min kamera någonstans. Var klarar jag den då? Efter vi hade gjort det här pranket så fick jag en notis i min mobil om att spelmästaren hade brutit sig in i Pandahuset återigen. Jag, Jumi och Johan gick ihop för att överrumpla spelmästaren och fånga in honom. Så då har vi alltså lyckats få tag i spelmästaren och nu ska vi en gång för alla se vem det är som gömmer sig under spelmästarens mask. 3, 2, 1. Hej! Emil? Det är bara jag. Rackars bananer! Okej, eftersom att inte Emil vill erkänna att det är han som är spelmästaren, så tänkte jag att vi ska göra ett lögndetektortest på honom. Och för att kalibrera den här maskinen först, så måste jag ställa några enkla frågor. Varför kalibrerar den alltså? Den första frågan. Är ditt namn Emil? Ja! Okej, bra! Du har svaret på första frågan. Den andra kalibreringsfrågan är, har du en YouTube-kanal som heter Kapten Emil? Ja! Okej, det var också rätt. Rackars bananer. Och då tar vi den sista kalibreringsfrågan som är, har du långt skägg? Nej! Okej! Då har vi alltså kalibrerat den här lögndetektorn och det vi ska göra nu är att ställa de riktiga frågorna. Okej. Emil, tycker du om att ge och göra utmaningar? Nej. Du ljuger! Nej, men alltså, ja okej. Okay. Jag gillar att göra utmaningar. Aha. Men det är ju inte jag som bestämmer dem, det är ju spelmästaren. Så du har blivit utsatt för spelmästaren också? Ja. Okej, det är sant alltså. All right, vi fortsätter med frågorna. Emil, har du någonsin pratat med spelmästaren? Ja. Okej, varför då? Han har givit mig uppdrag. Vad då för uppdrag? Du vet när vi var på ön, när vi åkte båten. Ja. Mitt uppdrag var att hitta alla ledtrådar först. För om jag inte gjorde det skulle jag få ett hemskt straff. Det var någonting som ramlade ur Emil. Emil, du tappade någonting. Vad tappade? Nej, jag har telefon här. Det är nästa lapp. Jag är helt säker på att den ramlade ur. Den här ramlade ur Emils ficka. Va?
Okej. Varför har du inte sagt någonting att hitta nästa ledtråd? Det förklarar allting. Kommer ni ihåg det, mina vänner, när Emil tappade lappen ur sina byxor? Det förklarar allting faktiskt. Du menar alltså att spelmästaren även har gett dig massa uppdrag som du måste utföra i smyg? Ja. Det är sant också. All right, mina vänner. Det verkar som att Emil inte är spelmästaren ändå. Men vi har ändå några frågor till som vi måste ställa honom. Emil, har du någonsin spionerat på oss i Pandai-huset? Nej. Okej, det är rätt. Emil, tror du att spelmästaren är någon som du känner i din närhet? Ja. Okej, sista frågan. Har du brutit dig in i Pandai-huset och lagt ut massa ledtrådar för att vi ska utföra ett hemligt spel? Nej. All right, jag antar vi kan släppa lös Emil. Okej. Så mina vänner, det verkar alltså som spelmästaren inte bara ges på mig utan även Emil. Och ni får också se upp, för man vet aldrig vem man ger sig på härnäst. Det här var sista delen av spelmästaren säsong 1. Glöm inte bort att ge en tumme upp ifall du vill se en säsong 2. Då vi fortsätter jakten efter spelmästaren. Ha det så bra nu, så ses vi nästa gång. Salve och kiggelichong!